Att hon kan liksom hoppa till någon gång så här och riktigt flasha till det. Så liksom inte bara smyger över det. Men det är ju inte bara höjda utan man kan känna sig för. Samma tryck här. Kan du gå ut i korridoren där ute och komma och tillbaka? Jättefint. Och det känns bra också att få en liten konflikt och kunna lösa den. Ja. Framförallt att man lär sig hur man ska bete sig för olika individer. Att man, en del blir ju alldeles så får man få liksom bygga ner och börja. Ja. Hon hanterar det jättebra. Klart att de blir lite stressade med. Det är ju det här sista språnget, det är ju inte det bästa språnget.